morgon allihopa! Ah, det kommer bli en annorlunda vlogg idag. Vad kommer bli så annorlunda undrar ni? Okej, det är så här. Jag har en skitjobbig grej som har hänt mig. Som har gjort att jag har liksom undanhållit det här lite. För att det suger väldigt mycket. Eller jag måste veta om det går att lösa i alla fall. För det är så här att min hårddisk är helt sönder. Den går inte igång. Jag har försökt starta den hur många gånger som helst nu. Och den går inte igång. Vi har alla våra klipp där som vi har gjort. Okej, det spelar egentligen ingen större roll. Det är så här, jag har typ 2 storytimes som vi har spelat in. En spökjakt som vi har spelat in. Och typ det värsta av allt, vi har gjort en testar på video där vi får testa på en upplevelse. Och det är ett samarbete med ett företag. Den är redan filmad. Nu finns kanske inte det här materialet kvar, så jag har ingen aning hur jag ska förklara det för det här företaget. Jag ska visa er vad som hände. Jag vloggar inte här, utan det här får liksom bli en dramatisering. För att den här dagen är så fucked, så jag vet inte riktigt vad det ska bli för vlogg. Och Emma jobbar så sjukt mycket, så att jag måste hitta på någonting. För jag har alltså panik. Okej, så tänk er så här. Det är liksom verkligen mitt i natten, klockan är typ 3. Och jag har bestämt så här, nu ska jag komma igång med klippningen, jag är klar för dagen. Men nej. Det var inte det som hände. Så jag tar min hårddisk liksom från väskan. Och då märker jag att den här luckan var liksom lös. Den har varit lös innan, men jag har skruvat fast den. Och så jag bara, varför är den lös igen, tänkte jag så här. Så jag bara pluggar in den som vanligt i datorn. Som ni ser, den är ju helt trashad nu liksom. För att jag var tvungen att skruva upp den och se ifall jag kunde göra någonting med det. Ja, jag är inte så teknisk. Så jag satte i sladden här som vanligt liksom. Och den brukar så här lysa blått. Typ som den där brukar den lysa här någonstans. Det händer ingenting, jag så kollar i datorn, det står bara missing files. Och den får inte upp någonting liksom. Och jag börjar mer och mer tänka på varför funkar inte den här det här skräpet, varför funkar inte det här skräpet? Och jag säger, det har inte varit något problem innan liksom. Och sen så kommer jag ihåg det här. Så jag skulle öppna bakluckan bara för att få ut någonting. Och så åkte datorn i backen. Det har hänt mig ett par gånger liksom. Så jag tänkte inte jättemycket på det. Jag bara, ja. Jag kollade så datorn så här var hel, den hade inte fått några repor. Så att jag mår rätt dåligt över det här. Och jag har inte berättat för Emma än. För hon sov ju när det hände. Och jag liksom fick klippa ändå utan min hårddisk. Jag är inte alls teknisk. Jag har googlat lite och de säger så här, om den inte går igång så är det typ, det är liksom, it's gone. Men jag tänker, eftersom Emma har så här subscribers som är här som är betydligt mer så teknikkunnig än vad jag är, så tycker jag ändå att jag ska ge dig en chans. Jag ska gå till DreamHack nu och snacka med Emmas subscriber Jeremy och Truls och se ifall vi kan komma på någon lösning eller om det finns något sätt som han vet. Jeremy here. Hello. Is my expert. Okay, I need to show you. Okay, my hard drive is super fucked. What kind of hard drive? I don't know. Okay. External hard drive. So it's as you see, it's pretty. It's not solid state, but it's a hybrid. So the only thing you have to worry about is whether it was damaged or not. If not, then your data's gone. But I mean, unless you want to take it to a repair service, but that will cost a shit ton of money. But like how much? Depends on how much data and how long it takes for them to repair it. Yeah, I mean, they'd have to go through and decide if they have to rebuild the hard drive. Okej, så det han säger är typ i princip att om vi har tur och den powerar upp liksom med en sladd, då kan vi få igång den. Och jag har testat och den lyser inte blått längre, den går inte igång alls. Så att han ska kolla lite mer på den, men ingenting är säkert. Okej, så Jeremy är ett fucking geni. Han har räddat mig så mycket nu. Okej, vi fick igång hårdisken. Det är nog glapp eller han bytte ut någon del. Ja, fråga mig inte, jag kan inte sånt här. Så jag har dragit över alla viktiga filer till min dator nu. Så nu är de safe, jag behöver inte vara orolig. Shit, alltså jag var... Nu ska jag vara helt ärlig, jag hade aldrig lagt upp det här om inte hårdisken hade funkat. Jag vet inte varför, men det bara känns så. För nu kan jag berätta om och skoja om att den inte funkar och att den faktiskt, nu är den lagad liksom. Alltså, jag har jobbat hela dagen så jag har inte filmat så himla mycket. För jag har precis bara suttit vid min streamingstation och spelat spel. Det är allt jag har gjort. Nu behöver jag glass. Det är så varmt ute så alltså, jag skulle inte, jag svettas ihjäl. Jag står här med min älskling. Vad sa du? Okej, ja men vi ska gå och köpa glass nu. Ja, och
Jag börjar kolla så här, det finns massa toppingar. Vad vill du ha på din? Ja, jordgubbstopping, saltlakris, toffee, vanilj. Jag gillar ju daimen, så knäckkula låter som daimen. Ja, det är jättebra. Eller om jag ska ha jordgubbstopping. Okej, Östlund, ska vi ta ett taste test? Jag kan inte ens svara. Bra skit. Alltså min glass. Går den sönder älskling? Oj vad det droppar om dig. Alla de goda kulorna trillar av. Panik. Kolla här. Alltså ser ni, hon har typ tappat alla sina kulor här. Det flugar på min glass. Nej. Jo. Okej, så nu ska jag berätta om hårdisken för Emma. Att den pajade så får vi se hur hon reagerar. Nu blir jag nervös. Ja, du vet vår hårdisk. Min hårdisk? Ja, din hårdisk. Min hårdisk. Den startar inte längre. Men vi hade ju bland annat en video när vi testar saker. Ja. Som var ett samarbete med ett företag. Och min storytime och spökjakten. Allt. Nej, jag hoppas bara att du skämtar med mig. Ja, du får betala någon när du har företaget tar fram med information och sådana där. Det kommer vara jättedyrt. Nej, okej, men nu får du fixa det. Det går inte att fixa. Jeremy har försökt. Du får skicka det till ett företag så att du får ut information. Nej, men det kommer kosta liksom 10 000 spänn. Nej, men jag skojar inte. Du ser till att fixa dig. Det går inte att fixa. Nej, du får köpa en ny. Ja, absolut. Men vad gör vi med alla grejer? Ja, ah, det är ditt problem. Det är för helvete inte mitt problem. Det är vad vi gör där. Herregud. Det är väl inte mitt problem. Det är så här, ha. Det är du som sköter ut, men jag har min screen. Den går jättebra. Aldrig gått. Det löser sig. Så just nu håller jag på att göra ordning mig för att vi ska på fest. Vi är inbjuden till, det enda jag vet är att det är en typ så här VIP-fest för Fnatic som är en av världens största spelorganisationer. De har Counter-Strike-lag och inom massa olika spel. Så det ska bli jättekul faktiskt, jag ser verkligen fram emot det här. Ingen aning vilka som kommer vara där idag, så vi får se. Men säkert så, det här är en väldigt viktig del av mitt jobb, eller vårat jobb. Vi networkar, man lär känna folk och det är väldigt mycket så här företag och sånt där. Men ja, vi får se vad som händer ikväll, för jag har ingen aning. Jag kommer nog till och med att ta upp min mobil och livestreama lite där. Det kommer vara många så här stora e-sportprofiler och sånt där på de där festerna. Jag vet att det kommer vara ett remote. Okej, så vi har kommit till den här båten nu i alla fall. Och det är mest företag och så här businessgrejer, så det kanske inte är, det är mycket mingel, det är inte det roligaste liksom. Men vad fan, det är alltid kul att lära känna nya människor. Det är inte jättemycket att vlogga för att musiken är skithög. Jag tror ni hör den redan nu här. Men det är väldigt fint här i alla fall, hör, kolla. Utsikten här är fan helt galen alltså. Så nu har vi kommit hem och jag är helt slut. Alltså man blir verkligen helt slut. Man, det tar så mycket mer energi än man tror och gör allt här. Men som sagt, vi har haft jättekul. Förutom den jävla hårdisken. Men ja. ni får ha det så jättebra. Jag hoppas att ni gillar våra vloggar. Konrad jobbar verkligen stenhårt för att få upp varje vlogg varje dag. Så att, ge honom lite extra kärlek för det. Glöm inte att gilla, subscriba och kommentera, så blir jag jätteglad. Och ja, vi vill ha mer challenges att göra dagarna, roliga grejer att göra. Kom upp med allt möjligt, så ska vi ta väldigt lite grejer. En ny sak varje dag, så inga veckor grejer. Ha det så bra allihop, godnatt och sov så gott.